Ja, god morgon eller vad ni vill kalla det nu så här på fredag eftermiddag. Och välkomna till denna föreläsning om... Idag kommer det i första hand handla om grafer och grafalgoritmer. Jag tror jag ska ta och använda den här faktiskt. Så slipper jag stå och skrika en massa. Det vi har kvar i kursen, det är ju då en del med grafer. Vi ska titta på hur man söker i grafer för att hitta vägar genom dem. Hur man går igenom grafer på olika sätt. Kortaste vägar och sådana saker. Och sen efter det så har vi kvar beträd och hashtabeller. Det är liksom det som är kvar på mina föreläsningar. Sen kommer Katarina hålla en föreläsning om P och NP. Polynomiska och icke-polynomiska problem. Och sen har vi ju en extra tid också, vecka 10 inför tentan. Men ni kommer ihåg från förra gången att vi tittade lite på grafer. Att en graf är ju egentligen matematiskt sett två mängder. Dels mängden av noder. Och mängden av bågar emellan dem. Och vi tittade på att det går ju att lagra det där på flera sätt. Man kan ha en matris som anger mellan vilka noder som det finns kopplingar. Och så kan man ha en närhetslist eller adjacency list där man för varje nod lagrar vilka andra noder man kan koppla sig till. Och lista ska kanske inte tolkas bokstavligt så att det måste vara... just en länkad lista. Utan om ni tänker er binära träd som jag har jobbat med. Här har vi en nod. Föräldern och så 7 och pekare tillbaka till föräldern, pekare till vänster subträd och pekare till höger subträd. Träd är ju en form av grafer. Och vi ser här att här har vi ju 3 andra noder som vi är kopplade till. Så det här kan ju vara en lista, även om det inte lagras som en länkad lista, utan närmast en sorts array. Vi pratade också om vad som är snabbast och vad som tar mest plats. Att det här tar ju minst plats, för då har vi inga onödiga referenser. Medan om vi ska göra en matris, ja, då blir det en massa tomma platser om vi nu tänker oss att det är ganska få av de möjliga kopplingarna mellan noder som faktiskt har kopplingar. Och det som går snabbast att slå upp, ja, det är ju matrisen å andra sidan då. För att den, då går man bara till de två raden och kolumnen och så hittar man, ja, fanns det en koppling eller fanns det inte en koppling. Enklast är förmodligen matrisen då. När det gäller vad man har grafer till då, så en viktig algoritm, eller inte algoritm, men ett viktigt problem som vi vill ha, det är ofta det här att söka sig fram snabbaste vägen genom en graf. Det är det som GPSen i bilen eller telefonen gör. När man skriver in att man vill åka till Kumla till exempel. Och ta ett exempel. Här har jag, vi kallar det för startnoden. Och sen ritar jag 1, 2, 3, 4 noder. Så att från startnoden finns det 1, 2, 3, 4 möjliga vägar. Normalt så numrerar vi noderna istället. Men för att visa då att man kan gå 4 vägar så har jag numrerat dem. Och sen tänker vi oss att här har vi en liten svans av något slag. Med 3 stycken noder. Här kan man komma ner till en triangel som man kan köra i. Och från den här så kan man då åka
Då har vi typ en fyrkant så här. Och jag har en koppling där dessutom. Om vi nu antar att vi vill hitta kortaste vägen, till exempel till den här noden som vi kan kalla målnoden då. Hur gör man då det? Och det här är ju lite grann likt handelsresande problemet som ni kommer ihåg. Det är bara det att här så ska vi inte åka runt till alla noderna, utan här ska vi bara hitta kortaste vägen till en. Inte kortaste vägen genom alla, utan kortaste vägen till en. Sen är det också så att ganska ofta så måste man leta igenom hela grafen för att hitta kortaste vägen. Och då på väg till att hitta kortaste vägen till målet så kan man då hitta kortaste vägen till alla andra. Och det finns då ett par varianter på kortaste vägen problem. Single source, shortest path, single pair, shortest path och så vidare. Beroende på om man vill bara ha från en till en annan, eller om man vill ha en till alla, eller vad man vill ha för någonting. Och när vi nu tittar på den här grafen, så vi som människor, vi ser ju direkt, vad är kortaste vägen från start till mål här? Ja. Det finns ju flera vägar man kan gå. Man kan ta den här vägen, jättelång omväg. Eller man kan ta den där vägen, lite grann omväg. Men vi ser direkt att det är ju rakt ner där som är närmast. Men datorer är ganska dåliga på att se såna här saker. Och vi ska kanske inte jämföra med att vi står och tittar på grafen på tavlan så här, utan tänk istället att man står i startrummet. Här är startrummet. Och det är en grotta under marken då, och så har vi fyra utgångar. Det vill säga fyra gångar där i grottan under marken som man kan välja att gå ut genom från startrummet. Och vilken är närmaste vägen till målet? Ja, det är inte så lätt att veta. Enda sättet är att ge sig in i de här gångarna och leta sig fram. Och det är ju så datorn också måste göra. Man har en algoritm som går igenom noden och letar sig fram. Om vi nu tänker oss att det problem vi egentligen vill lösa, det är det som boken då kallar single source shortest paths, det vill säga kortaste vägen till alla de andra. Och vi ser ju då att kortaste vägen till den där, bara som ett exempel, det är ju två. Medan kortaste vägen till, låt oss säga den här, det är 1, 2, 3. Inte 1, 2, 3, 4, utan 1, 2, 3 kortaste vägen dit. Och hur löser man det? Vi kommer att se lite algoritmer för det här då. Och jag ska väl säga också att den här, man kan ha både en graf med vikter på kopplingarna på bågarna, eller utan. Här har jag nu bara räknat antalet steg. Två steg dit. En, två, tre steg dit. Men man kan också ha, som jag ska visa på en bild här, olika långa gångar mellan dem. Där, en karta över Örebro och lite andra städer i närheten. Och om man nu tänker sig att man vill åka till Linköping. Ja, vad är kortaste vägen till Linköping? Ja, då är det ju inte bara antalet vägar, utan då ska vi ta hänsyn till längderna på dem, eller vikterna då, om vi pratar grafteori. Till exempel att man skulle ju kunna börja med att åka till Karlskoga och sen till Jönköping. Ja, det vore ju jätterunt, det ser vi direkt. Utan vi ska ju förmodligen börja med Kumla, och sen är då frågan, blir det närmast att åka via Norrköping 107 plus 43, eller via Motala 82 plus
50. Ja, då är det ju Motala ser vi som blir närmast. Och om man nu tänker sig då, vi ska hitta kortaste vägen från Örebro till alla de andra städerna. Ja, då kan vi använda inte riktigt samma algoritm som man har när man inte har en viktad graf, men en liknande. Och det här är ju då en typisk tillämpning för grafteori. Hitta den närmaste vägen till en annan stad. Men när vi har en graf, det behöver inte vara vägar och städer och kilometer, utan det kan ju vara andra saker. Jag nämnde ju till exempel det här med Facebook och dess användare. Och en annan tillämpning som jag har använt själv då, den här grafteorin för, det är databassökningar. Säg att jag vill ha fram vilka personer som bor i Örebro. Tjänar minst 100 000. Det är en sökning som jag vill göra i databasen. Och då kan man skriva den sökningen med... Det finns olika frågespråk. Det vanligaste är SQL. Eller SQL som man vill kalla det. Och det man gör då, det är inte att man talar om för databassystemet hur den ska söka fram där. Utan jag anger då ett villkor, eller villkoren här att man ska bo i Örebro och man ska tjäna minst 100 000. Och sen får databassystemet självt räkna ut det bästa sättet, vilket betyder det snabbaste sättet, att göra den sökningen. Och då kan vi ha en graf. Vi skulle ju kunna börja med antingen vilka bor i Örebro. Och då får man fram kanske 100 000 personer. Och sen tar man då dem och vilka tjänar minst 100 000. Och så kommer man fram till målet här. De i Örebro som tjänar minst 100 000. Eller så gör man tvärtom. Man börjar med vilka personer har lön, eller vilka, jag skriver samma saker. Vilka tjänar minst 100 000. Och det kanske inte är så många i Sverige som tjänar 100 000. Låt oss säga att det är 10 000 personer som tjänar så mycket. Och sen, vilka av dem bor i Örebro? Och även den vägen får man då fram de personer i Örebro som tjänar 100 000. Och vikterna nu, det som var avstånd mellan städer förut. Nu blir det tiden det tar att köra det här. Säg att det finns ett bra index i databasen på löner. Det vill säga en datastruktur som gör att det går snabbt att hitta personer med minst en viss lön. Och kostnaden då kanske är 10 tusen i någon enhet, mikrosekunder eller vad det nu kan vara för något. Här, för att få fram dem i Örebro, ja, vi har inte någon bra datastruktur för det, så vi måste gå igenom alla som bor i Sverige. Så här kostar det 10 miljoner. Sen här, vilka av de där 10 miljonerna tjänar minst 100 000? Ja, nu måste vi gå igenom allihopa, så här kostar det 10 miljoner igen, det vill säga summan för att komma hit är 20 miljoner. Men här, kostnaden där var 10 000. Jag har inte skrivit någon kostnad här, men säg att det var 10 000 det också då. Ja, summan här, den här vägen, så blev det 20 000. Det vill säga, det är billigare, eller med andra ord, snabbare att gå den här vägen. Börja med att ta fram något som tjänar minst 100 000. Och sen vilka av dem bor i Örebro. Så att frågeplanering, att göra det man kallar en exekveringsplan i en databas och sen optimera den så att det blir så snabbt som möjligt. Det är också grafteori egentligen. Ja. Hur kommer det sig, när du har tagit reda på vilka som bor i Örebro, varför blir det 10 miljoner igen? Kan man inte bara kolla vilka Örebro som är? Jo, men hur gör man det? Man går igenom allihopa.
För jag tänker mig så här, att när man har saker lagrade i databasen, då kan man ha dem lagrade med en datastruktur som gör att det är snabbt att hitta till exempel personer med löner. Men när jag har tagit fram dem, då kommer de i en ström av något slag, så jag måste gå och titta på allihopa. Det finns inte färdiga index för delresultat. Jag har databasmotor, var inte sånt här bara vid varje uppstart? Ja. Okej. Så då har vi ett par tillämpningar här då. Och när vi nu har en graf och vi backar tillbaka lite från det där med vikter och kilometer och saker och tänker oss, nu ska vi räkna steg igen. Och då ska vi titta på två stycken olika algoritmer här för att hitta, för att egentligen gå igenom grafen. Vi ska söka, jag suddar ut den här databasgrejen. Två sätt att gå igenom, skriver jag, grafen. Och man brukar kalla det för grafsökning, men då ska man inte tänka så mycket att man letar efter bilnycklarna hemma, utan det är mer att man söker igenom hela grafen. Tänk polisen gör husrannsakan snarare. Och då har vi djupet först och bredden först. Man brukar kalla det för DFS och BFS. Djupet först sökning och bredden först sökning, eller på engelska depth first search och breadth first search. Och vad är då det? Jo, vi är tillbaka i grottan och så tänker vi oss att nu ska vi leta igenom grottan här. Och då gör vi som så att om vi börjar med djupet först. Vad vi gör är att vi tar en av gångarna här och så går vi in i den så långt man kommer. Djupet först. Och när vi har kommit så långt man kommer så går man tillbaka och tar man nästa så långt man kommer. Och om vi då står i start här. Så jag börjar med att sätta ett kryss här för att visa att jag sätter det på golvet nu. Jag ritar ett kryss på golvet. Jag har varit där. Och så går jag till nummer ett. Och vilken man börjar med spelar ingen roll. Nu tar jag bara den lägst nummer här. Och så kommer jag hit. Och här finns det ju inga utgångar. Jo, det finns en utgång. Det är ju tillbaka till startnoden här. Men där ser jag, där är det ett kryss. Där har jag redan varit. Så att jag sätter ett kryss här. Och då när jag har varit här så går jag tillbaka dit. Så går jag till nästa. Och sätter ett kryss där också. Och där har jag ju flera utgångar. Men som jag sa då, jag ska fortsätta så långt jag kommer. Så att jag gör det. Jag går hit. Där har jag två utgångar. Kryss på golvet här. Men antingen tillbaka dit jag redan har varit, där det redan är ett kryss, eller till nästa. Så att jag går till nästa, där ett kryss, sätter jag ett kryss. Och så vidare, tills jag inte kommer längre. Här är ju stopp. Men när jag kommer till ett stopp, en återvändsgränd, så går jag tillbaka hit. För där hade jag ju en väg kvar. Så då provar jag den också. För att jag ska så långt jag kan komma. Och när jag kommer till ett stopp så går jag tillbaka till där jag kan ta en annan väg. Jag kan komma hit, jag kan komma hit, sätta ett kryss, jag kan komma dit, kryss. Och här är det ju faktiskt tre vägar som jag kan använda mig av. Jag kan gå tillbaka dit, där jag precis kom ifrån, men där är det ju ett kryss. Så det finns ingen mening att gå dit. Jag kan gå dit. Men där är det är visserligen inte där jag kom ifrån precis nyss, men där är också ett kryss, där är också varit, så att det är ingen idé att gå dit. Utan det enda vettiga stället att gå till, det är dit. Och vart kan jag gå nu då? Jo,
Jag har ju två, men jag tar den ena. Går dit. Och här har jag en, två, tre, fyra vägar. Och igen då, jag tittar var det finns kryss. Där jag precis kom ifrån är det ett kryss. Här, tillbaka till starten. Ja, då ser jag att det är ett kryss där också. Så dit går jag inte, utan jag har de här två att välja på. Så jag kan ta den där. Sätter ett kryss. Två vägar ut. Och här har vi ett kryss. Och vi inser nu kanske att för att hitta kortaste vägen så är djupet förstsökning inte det bästa valet. Det där är ju inte kortaste vägen till vår mål, vårt mål. Men när jag kommer hit och sätter kryss, ja, vad kan jag göra då? Jag kan backa tillbaka dit, men där är det kryss. Jag måste backa tillbaka, jag kommer liksom inte längre för att det är kryss där och kryss där. Så att jag går tillbaka samma väg som jag har kommit ända tills jag har någon outforskad utgång, och det är ju här uppe. Och då kan jag gå till fyran där och sätta ett kryss där. Och sen är jag klar. Djupet först. Om man istället nu faktiskt vill hitta kortaste vägen, då måste man göra på något annat sätt. Och det är det bredden först kommer. Så att jag ska rita samma graf här. Jag ska försöka göra en likadan. Och så ska vi köra bredden först på den. Så, håller ni med om att det är samma graf? Eller har jag ritat fel? Är det för mycket? Var är det för mycket? Andra. Här. Ja, just det. Den ska gå direkt. Den ska inte vara den där. Perfekt. Så. Och förstås, hur man ritar ut de olika noderna spelar ingen roll, men liksom tar den där och ritar den här upp och drar strecket dit istället. Det är ju samma graf ändå. Det är inte en skalenlig karta över en grotta, utan det enda som är intressant är ju vilka noder som finns och vilka kopplingar som finns emellan dem. Och då ska vi då, om det här var djupet först, så ska vi då göra bredden först. Då kan man tänka sig att jag hämtar en vattenslang, en rejäl brandslang, och drar till startrummet. Och så, här kommer vattenslangen då. Och så börjar jag spruta en massa vatten där så att det blir en pöl på golvet. Så börjar det rinna iväg längs gångarna. Och då kan vi se det som en våg, att först så är den ju bara här. Men sen rinner den till vart och ett av de närliggande rummen. Så att då kan man se det som att vågen har gått ett steg längre. Och jag fortsätter att hälla vatten i startrummet. Vågen fortsätter. Och varje rum nu som var precis i slutet av vågen, ja, där så fortsätter den till nästa rum. Så att nu får jag en vågfront till som ser ut så där. Det vill säga, jag går till alla närliggande rum parallellt. Jag kan ju ha haft en massa kompisar också, så hade vi gått igen och skickat iväg dem till i varsin gång här. Men tänker man sig vatten med en våg, så är det också ganska okej. Och för att bli klar här då, så fortsätter vi här.
och sen där. Och sen är vi klara. Och då har vi ju hittat den här vägen ganska snabbt. Redan efter 2 vågfrontsförflyttningar så har vi kommit till den här norden då, som vi letade efter målet. Och vi hittar ju också alla de andra kortaste vägarna. Kortaste vägen till den här till exempel, ja, det var ju den och den och sen den. Så det, för att hitta kortaste vägen så är ju det här mycket bättre än den andra som inte alls hittade den kortaste vägen. Jämför man med träd, vi sa ju det att träd är ju en form av grafer. Och så har vi ett binärt träd. Man kan ju göra samma sak här. Gör jag djupet först? Och ni kanske kommer ihåg den här In Order Tree Walk som går igenom alla noderna i trädet i ordning. Den gör ju så här och sen så där och sen så där och sen så där och sen kommer man dit sen när man är klar. Det är ju typiskt djupet först. Jättebra när man ska gå igenom noderna i ordning. Vill vi ha bredden först? Ja, då skulle vi börja med den nivån i trädet, sen den nivån i trädet och sen den nivån i trädet och sen den. Så att man börjar med rotnoden, sen de 2, sen de 4 och till sist den där sista där nere. Och vad är bäst då? Ja, det beror ju på vad man ska göra för någonting. Vet ni hur schackprogram funkar? Lite grann sådär. Vi tänker oss att vi har en utgångsställning och sen har jag, vad blir det, 16, 17, 18, 19, 20 möjliga drag som jag kan göra om jag är vit och ska börja ge ett startdrag. Och ja, nu är det bara 2 här, men vi tänker oss att det är massor. Okej, sen vänder vi på brädet och tänker oss att vi är svarta. Och så, vilka motdrag kan vi göra? Och det är ungefär lika många från andra hållet. Så att i varje steg, varje nytt drag, så får vi en förgrening av trädet. Och om jag nu ska göra ett schackprogram, ja, djupet först vore inte så lyckat, för vad skulle djupet först innebära? Och det är att vi går ner här väldigt, väldigt långt till, beroende på vilka regler man har, oändligt långt, eller det finns sådana regler om att efter 50 upprepningar och vad det nu är så är det oavgjort. Men det skulle ju inte vara så lyckat. För att säga att här vinner den andra. Han lyckas få schackmatt på mig. Och om jag då nere här och letar, i värsta fall oändligt länge, det är inte så lyckat. Men om jag gör bredden först, då ser jag ganska fort här att där kommer han att vinna. Så att om jag tar det här draget nu, då kommer ju han förstås att ta det andra draget som gör att han vinner. Så att den bör jag undvika. Så att ska ni göra schackprogram och göra sökning i den här sökrymden av möjliga drag, ja, då kanske det är bredden först man ska göra. Okej. Nu när ni vet hur det fungerar, då ska vi krångla till alltihopa med pseudokod. För nu ska vi ju inte bara förstå hur det funkar, utan vi ska kunna göra det som ett program också. Och vi ska börja med bredden först här. Och jag ska krångla till det lite redan från början här. Vi ska inte bara sätta kryss på golvet här. Utan vi ska skilja på 3 olika sätt att markera de olika noderna. Vi har vita noder som vi inte har ens sett tidigare. Jag skriver oupptäckt.
Ja, den finns förstås i datastrukturen och man kan leta rätt på den om man vill, men vi har inte gjort någonting med den än. Sen har vi grå noder. Då har vi upptäckt den. Och det var egentligen det jag gjorde med kryssorna. Men sen har vi också fallet att vi har gått igenom alla möjliga utgångar, så vi är färdiga med den. Och när man är klar, då kallar vi det för svart. Alla, jag skriver grannnoder, upptäckta. För då behöver vi inte jobba något mer med den noden. Och egentligen så kommer våra algoritmer inte att skilja på grå och svart, utan antingen så är noden oupptäckt eller upptäckt. För vi behöver inte det. Men för att tydligt se vad som händer så skiljer vi på de här tre fallen av varje nod. Och från början så är alla noderna vita och så ska vi jobba tills de blir svarta. Så. Jag suddar igen och så ska vi rita samma graf en gång till. Eller ska jag verkligen? Jag ska ha en annan graf istället. Ja, vi ska ha en annan graf. Det här blir för... kommer att ta för lång tid att tugga sig igenom den här stora grafen här. Ja, vi kan ju säga så här också. Hur ska jag bära mig åt för att åstadkomma den här vågen här? Ja, ni kommer ihåg datastrukturen kö. Sist in, sist ut. Eller först in, först ut. Och om jag då säger att jag kallar de här A, B, C, D och sen har vi E, F, G, H. Om jag köar upp dem där, jag lägger dem på kön. När jag gör den här vågfrontsförflyttningen här, då har vi alltså A, B, C, D på kön. Och det här är ju den som står först i kön. Och sen så tar jag var och en av dem där. A. Okej, den hade inga grannar mer än tillbaka till starten, så den skippar vi. B, ja, den har ju två grannar. Och då lägger jag dem på kön, E och F. Så i nästa steg att E och F hamnar på kön och jag tar bort B för du är klar med B. Sen tar jag C. Det är ju nästa. Och lägger dess grannar på kön, G och H. Och kön funkar ju så att saker som jag lagt till på slutet, ja, de får vänta längst. Och det gör att det blir den här vågen. För att alla de här som var först i kön, de kommer att gå igenom först. Och sen alla de här som jag köar upp efteråt, ja, de kommer vi att göra sen. Och när vi gör sen då, ja, då blir ju den här vågen som vi, den här vågförflyttningen som vi jobbar oss igenom. Så vi kommer att använda en kö nu med de noder som vi har upptäckt. Och så köar vi upp dem och hanterar dem i tur och ordning. Med de som var närmast först. Okej. Går du se till mål? Har jag gjort fel? Ja, de menar se tillbaka här. Alltså, nej, att den går framåt till målet. Ja, just det. Jag glömde den. Jag glömde X-noden där. Så att G, H och X ska vara med också. Det är riktigt. Tack. Så. Så med hjälp av de här nyupptäckta noderna så... eller med hjälp av kön så kan vi lägga nyupptäckta noder sist. Och då går vi igenom de som var tidigare, det vill säga närmare starten först. Och här är nu min exempelgraf. Lite enklare än där vi hade förut. 1, 2, 3, 4 och så går det inte bara från ettan till fyran utan från
trean till fyran också. Och från trean går det till femman och sexan. Och från femman och sexan till sjuan. Och sen har jag en åtta. Vi tar väl med den också bara för att ha med den. Och pseudokor här då. BFS, G och S. Och G står förstås för graf. Det är grafen som består av dels alla noderna och dels alla bågarna emellan dem. Och S är startnoden, så att vi tänker oss att S är lika med 1 då. Men man kan starta från någon annan om man vill. Då säger vi så här, vi ska loopa igenom alla noderna. Så jag skriver för each vertex. Vertex betyder ju nod då. Och då kallar jag den U. För jag använder bokens beteckningar här nu. De gillar U och V och sånt här. Jag skulle kalla den I eller this node kanske. In. Och grafen G.V då, det tänker vi oss mängden av alla noder. Och vi kan skippa startnoden för att vi ska ge startvärden till allihopa, men startnoden kommer att ha lite särskilda data då. Så för varje nod så ska vi gå igenom, och vi ska göra så här att vi har tre attribut nu. Färg, jag skriver color här. Den sätter vi till vit, white. U.D. Och vad står det för? Jo, det är distance. Alltså avståndet från startnoden. För att det vi vill göra är ju att hitta kortaste vägen. Och från början kan man ju sätta det till oändligheten. Jag skriver ett oändlighetstecken här. För att från början så har vi ingen väg. Så det är oändlighet till allihopa. Och jag vill också hålla reda på, när vi ska räkna ut den här kortaste vägen sen, var kom vi ifrån? Så de kallar det för pi då, grekiska bokstaven pi här, som är den nod vi kom ifrån. Men från början så vet vi ju inte var man kommer ifrån. Så den sätter vi till nil. Så vi går igenom allihopa, utom startnoden, för den ska få sin egna värden, och sätter det här. Och om man vill så kan man rita ut det här, eller så kommer vi bara ihåg att det där är startvärdena. Så slipper jag skriva samma sak massa gånger här. Alla noderna är vita, alla noderna har avstånd oändligheten än så länge från starten. Och alla har förälder kan vi kalla dem vi vill. Alltså där man, den man kom ifrån när man gick närmast i vägen från startnoden, nil. Och då kan man ju förstås fråga sig, hur går det här till då? Vi sa ju förut att enda sättet att komma till noderna i grottan är att faktiskt följa gångarna. Vad svarar ni på det? Ja, det är ju för att det är ju ingen grotta på riktigt, utan det är ju en datastruktur vi har. Den där med grottan var ju bara en liknelse för att förklara, så att det kanske är en array av struktar eller någonting. Så att det går att gå igenom alla noderna och sätta startvärden på det här viset. Det är startvärden för
alla noderna utom S. Men den ska ha särskilda startvärden. Så jag säger att S.color. Den har vi upptäckt nu. Så den sätter jag till att vara grå. S.d. Avståndet från startnoden till sig själv, vad är det? Noll förstås. Så jag sätter d lika med noll här. Och sen pi. Den föregående noden när man gick kortaste vägen från startnoden. Ja, det är ju också ingenting för att vi är ju redan i startnoden. Så s.pi sätts till nil. Nu har vi startvärden på alla våra noder. Och nu kommer den här riktiga algoritmen här. Vi sa att jag hade en kö. Så att vi börjar med att skapa en tom kö. Q. Jag skriver ny tom kö. Jag skapar ett köobjekt. Och om ni har kvar en bra implementation av köer från lab 2. Då kan ni använda den här. Och så fortsätter vi. Så länge som den här kön inte är tom. Jag ska alltså köra en while loop här ända tills kön är tom. Och då kan man ju fundera på, den är ju det från början. Ja, så att då hoppar vi ur direkt. Nej, grejen är att vi ska lägga startnoden på den här kön först. Så när vi har skapat den tomma kön så, ni kommer ihåg att det fanns en operation på kö som heter NQ, det vill säga ställ på kön. NQIUV. Q,S, det vill säga lägg på kön här nu. Så att jag ritar upp kön här. Från början nu så har den startnoden, och startnoden är ju 1. Så att på min kö nu så finns startnoden 1. Den är uppköad för att vi ska gå igenom alla dess utgångar. Och det vi gör i våran while loop här, ja, det är att i början så tar vi en nod från kön och vi kallar den då U. Så U DQ. Och det här är våran U då. Och nu är det tydligen rast. Så vi tar rast och fortsätter vi efter rasten. Okej? Så, vi höll på att skriva pseudokod här. Och på rasten var det någon som frågade att ja, kö, kan man inte använda en stack lika gärna? Ah, svaret på det är ju att då blir det istället djupet förstsökning. För om vi köar upp 2, 3, 4 och sen tar vi bort 2, vi tar bort 3 och sen köar vi på 5 och 6. Tanken var ju då att vi ska göra 4 före 5 och 6. Det är det som gör att det blir bredden först. Men om vi har en stack, då lägger vi 5 och 6 ovanpå 4 och tar 5 och 6 först och går ner här. Och då blir det djupet först istället. Så vi kommer att se att djupet förstsökning kan man göra med en stack istället för en kö. Men vi hade i alla fall kommit så långt som att vi har våran kö. Vi tar ett element från kön och nu är det ju den där nummer 1 som var först i kön. Så vi tar den. Och nu är kön tom, men vi kommer att lägga på mera så att vi ramlar inte ur loopen sen. För kom ihåg det nu att en while loop, villkoret här uppe, kollar man ju bara när man kommer tillbaka till början. Inte hela tiden. Vi ska alltså gå igenom alla utgångarna. Och då kan man skriva det på det här viset. For each vertex V. In, och då ska vi ha något sätt att skriva grannarna till G här. Jag skriver G.adj adjacency
av USA. Där skriver de i boken. Det vill säga, i den här grafen har vi kanske en matris. Och vi ska då få fram alla grannar till U. Vår nord som vi är på nu och tittar på, som vi tog från kön. Och det kommer ju den här gången att vara 2, 3 och 4. Eller hur? För det är det som är grannar till ettan här. Och då kollar vi om den är vit. If v.color är lika med white. Så ska vi förstås göra någonting. Och tittar vi på den, vi satte ju startvärden. Alla är vita, alla har distance oändligheten och alla har föregående nod nil. Så att tvåan är vit. Så det vi gör är att vi sätter den till att vara grå. Jag skriver v.color är lika med, eller tilldelas, gray. Så nu är den grå. Ja, det blir lite blandat gray och grå här, men ni får komma ihåg att det är grått alltihopa. Och dessutom kan man stava gray med e, så att bara för att röra till ordentligt, men grått i alla fall. Sen ska vi sätta avståndet, och avståndet är ju ett mer än där. Så att avståndet D kommer att bli ett, för den är ett steg från startnoden. Och då skriver jag här borta då i pseudokoden. V.D tilldelas U.D plus 1. Det vill säga, hur långt från startnoden var den föregående? Ja, i det här fallet är det 0, och så lägger vi till 1 så blir det 1 här. Och dessutom ska vi sätta föregående nod, pi. Ja, det är ju ettan där, det vill säga u. Så att det gör jag samma sak här borta. V, denna granne. Punkt pi, föregående nod, tilldelas u. Och vill man sen när man kodar det här kalla dem för this node och this neighbor och sånt, så är det helt okej att göra det. Och så ska vi göra en grej till med denna. Vi ska lägga den på kön. Så att jag skriver NQ. NQEV. På kön Q. Så lägger vi dit V. Det vill säga denna granne. Så att på kön lägger vi nu en tvåa. Och jag ritar lite lådor runt här så man ser tydligt vad som hör ihop. Det är det som ska göras om noden var vit. Och det här är vad som ska göras i varje varv i loopen. För varje granne. Och så har vi dessutom den här stora while-loopen som har en liten grej till sen på slutet här. Så den här yttre rutan är innehållet i while-loopen. Ja, vad är det vi har kvar att göra med nod 1, med nod 2 här? Eller nod 1 eller vad det är? Jo, för varje nod så ska vi då, eller när vi har gått igenom alla grannarna, ja, då ska ju den där sättas till svart. Jag gör inte det än, utan jag bara skriver dit här på slutet att u.color sätts till black. När vi är klara med den är färdig. Okej. Men vi är fortfarande inne i loopen och snurrar för varje granne. Och vi har bara än så länge gått igenom den första grannen, tvåan här. Så vi går till nästa granne, trean. Så att v är nu 3 här. Och vi kollar, är den vit? Ja, den är fortfarande vit. Vi har inte rört den. Så, då sätter vi den. Vi sätter den till grå. Vi sätter avståndet från startnoden. Det hade blivit 1, även här. Och pi föregående nod, ja, det är också 1. Och så lägger vi den också på kön, sist i loopen här. Och då var vi klara med den grannnoden. Så vi tar nästa varv i den här for each-loopen här. Det vill säga nod nummer 4. Så nu är V4. Så är den vit? Ja, det är den ju. Vi har inte varit där än. Så vi sätter den till grå.
Och distance från roten blir 1 och föregående rot, nord, blir 1 också. Och så lägger vi den på kön. Och då har vi loopat igenom alla grannarna till ettan. Och vi ska sätta ettan till svart, det vill säga vi är klara med den. Så vi sätter color på ettan till black här. Nu är den färdig jobbad, den är perfekt och färdig. Så. Då har vi kört det här varvet i den stora while-loopen. Så tillbaka till början till while queue is not empty. Och ja, den är ju inte tom. Så vi gör DQ. Vi tar nästa ur från kön. Tar bort ur kön då. Och det är tvåan. Nu ska vi hantera tvåan här. Och vi kommer in i for each vertex V bland grannarna. Och vilka grannar har tvåan? Ja, den har ettan som granne. Så att vi kommer att gå in i for-loopen här. Kolla, är grannen fortfarande vit? Nej, den är svart så den är klar. Så att vi gör ingenting. Utan efter for-loopen sätter vi den här till svart. Och då är den klar. Så ska vi då ta nästa varv i stora while-loopen tillbaka till början. DQ på trean där, så att nu är det den som är U. Och trean, vilka grannar har den då? Ja, det är ju 5, 6 och 4. Så vi ska loopa igenom de grannarna. Först femman. Ja, den har vi fortfarande inte varit på, så den är vit. Så vi kommer in i if-satsen där. Sätt den till grå. Sätt D lika med, ja, vad för något? 2, ja. För att det är ju dens distans plus 1 till. Och även pi ska vi sätta då. Och varifrån kommer? Jo, man kommer ju från trean där. Så jag sätter den till 3. Och så lägger jag femman på kön också. Och då har jag hanterat femman i den här for-loopen. Och så ska vi ha nästa granne, det är ju sexan. Vi gör samma sak med den. Ja, den är vit. Så att vi sätter den till grå. D blir ju 2 där också, för det är 1 mer än trean. Pi blir 3, så att precis likadant här. Och så lägger jag sexan på kön. Så. Och vi har faktiskt en granne till. Vi har 4 här, så att i nästa varv vi får loopen så tittar vi på nod 4. Men den är ju grå, så den ska vi inte göra något med. Så den skippar vi. Och då har vi kört klart for loopen för alla grannarna. Och vi ska bara sätta trean här till svart nu, för att vi är klara med trean. Så jag sätter, skriver den att den är svart. Så trean är klar. Så. Och nu ser vi ju det här med bredden först. Att nästa i kön är 4. Men det är ju för att den är närmare roten än 5 och 6. Och vi har lagt den på kön tidigare då än 5 och 6. Så tillbaka till början på den stora while-loopen. Gör DQ, det är 4 som kommer att bli U nu. Vad har vi för grannar till den? Ja, det är ju 1 och 3 som faktiskt är grannar till 4. Men bägge de är svarta. Ingen av dem är vit, så vi bryr oss inte om att göra något med dem. Så vi går igenom hela den där for-loopen för alla grannarna. Kommer till U-color lika med black. Så vi sätter den svart. Och så är vi klara med den också. Och då är hela, så att säga, den här nivån färdig. Då går vi tillbaka till början på loopen. Vi gör DQ. Nu är det 5 vi får som U.
Vad har femman för grannar? Ja, det är ju trean och sjuan. Trean är inte vit, men sjuan är vit. Så inne i loopen nu så jobbar vi lite med sjuan här. Vi sätter kollor till grå. Vi sätter distansen D till vad då för något? Tre, precis. Precis, tre. Inte sju eller något. Och föregående ord pi, vad är det för något? Fem, ja, precis. Och så är vi klara med den. Men vi ska också lägga den på kön. Så jag lägger den på kön här. Sju. Då har vi gått igenom alla femmans grannar, nämligen 3 och 7. Och jag kan då sätta femman till svart, för vi är klara med den. Så. Tillbaka till början på stora loopen. Vi ska göra DQ. Vad är det vi får från kön? Jo, det är sexan. Så den blir numera den nya U. Vi tar bort den ur kön. Sexan har vilka grannar? 3 och 7, ja. Kommer vi behöva göra något med någon av dem? Nej, för att trean är svart och sjuan är grå, så att de är redan hanterade, så de gör vi ingenting med. Utan allt jag behöver göra är att sätta den till svart. Och så är jag klar. Japp, jättebra. Återstår då att gå tillbaka till början på stora loopen, göra DQ, och nu är det sjuan vi får ut som blir vårt U. Kön är tom, men det gör ingenting. För vi går igenom alla grannarna till sjuan, och ja, det är ju femman, sexan och åttan. Femman är svart, sexan är svart, men åttan är vit, så där så kommer vi gå in i if-satsen här. Vi kommer att sätta åttan till grå. Vi kommer att sätta avståndet, distance D, till vad då för något? Fyra. Fyra, precis. Och föregående pi är vad då för något? Sju, ja, precis. Och lägg den på kön. Så. Och när vi har gjort det, då har vi gått igenom alla grannarna till sjuan, så vi sätter sjuan svart. Nej, fel, inte den, utan den andra. Jag skrev på åttan av misstag, men jag menar sjuan här. Sjuan är svart, åttan är fortfarande grå. G, R, O. Så. Och tillbaka till början på stora while-loopen. Ta första noden ur kön. Den blir den nya U. Ta bort den ur kön. Gå igenom alla grannar till åttan. Och vilka är det? Det är 7, men den är ju svart, så att den behöver inte göra någonting med. Så det enda som behöver göras i det här varvet i loopen då, det är att sätta färgen på åttan till svart. Och vi går tillbaka till början. While queue is not empty. Ja, men nu är ju kön tom. Så nu har vi gått igenom alla. Så vi är klara. Och då har vi hittat kortaste vägen till var och en. Och hur ser man den kortaste vägen? Ja, fråga. Ja, men säg det istället. Det finns två varianter av just det här liksom sökträdet. Där den ena där 5 är, där 3, 5, 7, den andra där 3, 6. Ja, det beror ju bara på vilken av femman och sexan som man tar först när man går igenom grannarna till trean. Och i det här fallet, bägge är ju lika långa, så att det är helt riktigt. Men det jag tänkte säga då, hur hittar man kortaste vägen, till exempel att avståndet till åttan här är 4. Jo, vi använder föregående ord här, pi 7.
Från åttan så är det 7 som är den föregående. Och där då ser vi att den föregående är 5. Så då kan man gå dit. Den föregående till 5:an är ju 3. Och den föregående 3:an är 1. Så att det blir en sorts baklänges väg. Från 8:an tillbaka till 1:an egentligen. Men det kan man ju gå igenom i en rekursiv funktion som jag inte tänker visa då. Utan vi har ju all information vi behöver. Och det gäller ju alla. Till exempel att nod 6 här, ja, den kom ju från 3:an. Och 3:an sen i sin tur från 1:an. Så att vi har nu hittat kortaste vägen till alla noderna i grafen. Ja, förutom nod 9 som jag inte har berättat om tidigare. Och nod 10. Ja, de hittar vi ingen kortaste väg till. För att det finns ingen kortaste väg. Så att det är bara det som man kallar connected component till startnoden som vi kan hitta vägar till. För det är bara dem vi kan hitta vägar till. Så att har vi en partitionerad graf och kör bredden först sökning. Ja, de här andra delarna av grafen som inte är hopkopplade här, de kommer vi aldrig till. Jag ska nämna, förutom det här med connected component, så ska jag nämna spanning tree, eller uppspännande träd på svenska. Vi har ju med hjälp av de här olika kortaste vägarna så har vi gjort ett träd. Från 1:an till 2:an till 3:an till 4:an. Från 3:an till 5:an till 7:an till 8:an. Det här är de kortaste vägarna vi har. Och som sagt, det hade ju gått att gå via 6:an istället. Det här är ett träd med roten i startnoden 1 här. Och det är ett uppspännande träd i meningen då att den innehåller alla noderna här. Och det är ett träd då, för det finns bara en väg att gå till varje nod. Den här vägen är inte med. Och jag ser att jag har glömt 6:an här. Det är bäst att rita dit den också, annars blir det fel. Och den där finns inte heller. Ett uppspännande träd är ett träd som då inte har några alternativa vägar förstås, eftersom det är ett träd. Och alla noderna är med. Utom 9:an och 10:an förstås, för de kommer ju inte med. Så, då ska vi gå över till djupet först här, så ska vi se hur långt vi hinner på den. Om det inte är någon som har några frågor och kommentarer på bredden först här. Alltså koden är mycket krångligare än själva idén med det hela förstås. Det brukar vara så. Och vi har väl samma graf här tror jag. Grafen med nod 1, nod 2, nod 3, nod 4, nod 5 och 6, nod 7, nod 8 och 9 och 10. Här ska vi se om jag kan hitta hur jag har lagt upp det här. Jag har pappren i fel ordning sen.
Vi ska än en gång då både jobba med pseudokod och exemplet. Jag tror inte vi hinner färdigt idag, men vi ska göra ett försök i alla fall. Och istället för nu att hitta avstånd och kortaste väg och sånt, så ska vi jobba med tider här. Vi ska ha tiden när vi upptäckte noden, det vill säga när vi var där och gjorde saker med den första gången. Och när vi var klara. Så varje nod kommer att ha dels samma pi som vi hade förut, föregående nod där vi kom ifrån. Men två tider, och då menar vi inte tider i betydelsen sekunder och klockslag och sånt, utan vi har bara en räknare som räknar tid 1, 2, 3, 4 och så vidare. Och vi har fortfarande färger här då. Så det jag gör först, om jag letar rätt på algoritmen, där är den. Pseudokoden här, DFS av G, och noterat ingen startnod. Jag skickar inte dit någon startnod som jag ska ha. Och som förut så for each vertex u in g.v så ska jag sätta två startvärden, och det är då färgen u-color som är vit. Och upi föregående nod som är nil. Så nu går vi igenom allihopa, och jag ritar inte ut det här, utan vi kommer ihåg att alla är från början vita. Alla har föregående nod nil. Och så har jag en tid här som jag till att börja med sätter till noll. Så att, ska vi säga här nere kan vi ha tiden. Den är noll nu. Och sen är tanken nu, som man kanske kan gissa av den här lilla extra grafen bredvid här, att vi ska inte starta på en nod, jag har inte gett någon startnod heller, utan vi ska prova att starta från alla noderna i hela grafen. Så än en gång gör jag en loop, for each vertex u in g.v, alltså grafens alla noder. Och om den noden är fortfarande vitmålad. Och till att börja med så är ju alla det. Men allt eftersom jag jobbar med grafen så kommer de att bli grå eller svarta. I så fall ska jag anropa en annan funktion som heter DFS-visit. I grafen G. Och så här kommer en startnod. Det vill säga, när bredden förstsökning hade en funktion som man anropade med en startnod, så kommer jag här att göra samma sak egentligen, men för varje nod. Det vill säga, den riktiga djupet förstsökningen, den görs egentligen i DFS-visit. G, och nu kallar jag den startnoden U då. Och det är den som kommer att göra verkligen en loopa sig igenom. Och jag ska skriva upp. Jag börjar med att skriva hela pseudokoden här och förklara den. Så kör vi exemplet så långt vi kommer sen. Jag sätter tiden till, jag räknar upp tiden med 1. Time plus 1. För nu ska jag göra något. Och den här noden nu som vi startar på, vi kanske börjar med nod 1. Då sätter jag discovery time. U.d till den tiden. Och sen när jag är färdig med den och har följt alla utgångar så långt det går, så kommer jag att sätta en finish time också. Och vi har ju upptäckt den, så jag gör den grå. U.color tilldelas gray. Och sen ungefär som med bredden förstsökning, så för varje granne. For each vertex V. V är en granne då. V som i Weber. Kanske de tänkte, jag vet inte.
för varje nod som är granne till U. Om den är vit. If v.color är lika med white. Då har vi inte gjort något med den än. Så då ska vi hantera den noden. Och vad gör vi då? Jo, ni kommer ihåg pi som är föregående. Det blir ju U. För att vi kom från U. Och sen anropar vi DFS-visit rekursivt. Men nu då med den här grannen V. Så det här är vad vi gör om den noden inte var besökt. Den var vit. Så. Och ni kommer ihåg hur rekursion funkar. Man har en stack. Det är bara det att vi har inte gjort något stack, någon stackdatastruktur här. Utan datorn, eller rättare sagt det körande C-programmet, åt oss allokera saker på stacken. Så vi får en ny stackframe eller aktiveringspost som man säger för DFS-visit. Så det är en stack, men vi ser den inte. Och det här är ju det som gör att vi rekursivt jobbar oss ner i grafen djupet först ända tills vi har gått igenom hela den. Utom till att börja med 9 och 10, för de når vi ju inte från början när vi börjar på ettan. Och när vi har gått igenom den här, alla grannarna och rekursivt hela resten av grafen, så mycket som går att nå, så sätter jag tiden. Det vill säga, nu är for-loopen klar. Jag har gått igenom alla grannar. Så jag räknar upp tiden med 1. Jag sätter finish time på den här aktuella noden U till time. Och jag målar den svart. U-color tilldelas black. Så, det är hela DFS-visit, den riktiga djupet förstsökningen från noden U. Och då är det bara att sätta igång och följa den här algoritmen. Till att börja med, alla är vita, alla har föregående nod nil. Och vi kan börja med vilken som helst egentligen, men vi kan ju ta dem i nummerordning. Så att jag startar med U är lika med 1 här. Och låt oss ta den där stacken. Det här är då anropsstacken eller exekveringsstacken. Marken, och så staplar man högre och högre upp. För varje gång vi anropar DFS-visit rekursivt. Så till att börja med så U lika med 1. Det vill säga, för den första noden så anropar vi DFS-visit. Och så kommer vi hit. Och vi börjar med att räkna upp tiden till 1. Nu är tiden 1. Vi sätter U.D. Discovery time till 1. Vid tiden 1 upptäckte vi nod 1. Och vi gör den grå. Så ska vi gå igenom alla grannarna. Och det är ju 2, 3 och 4. Så alla är fortfarande vita. Så vi kommer att gå in i if-satsens santgren där. VP är lika med U. Och DFS-visit ett rekursivt anrop. Så att vi tar den första då. Tvåan här. Pi är lika med 1. För det var ju ettan vi kom ifrån. Och jag kan sätta dit pi här också. Vi får komma ihåg att i startnoden var det ju nil. Ettan har pi lika med nil. Och så anropar jag DFS-visit rekursivt med U lika med 2. Så att om vi tänker oss aktiveringsposter, så får vi en ny aktiveringspost med U lika med 2 här. På anropstacken. Man kan ha en egen stack som man jobbar med så att det är explicit vad man gör. Men nu använder vi rekursiv anrop istället så att det blir en stack där.
Och var var vi någonstans? Jo, jag har satt pi lika med ett och jag ska göra ett rekursivt anrop som sagt med u lika med 2. Och då kommer vi in i DFS-visit igen. Time är time plus 1 så vi räknar upp tiden till 2. Jag sätter discovery time på 2 till 2. Ett tick till och jag målar den grå. Och så går jag igenom alla dess grannar. Och den enda granne tvåan har är ju ettan. Den är grå, så den har vi redan varit på. Så där ska vi inte göra någonting. Så den här for-loopen över alla grannar till tvåan, den är klar. Och vi räknar upp tiden till 3. Vi sätter finish time till 3. Och vi målar den svart. Nu är vi klara med tvåan. Och så har vi kört klart den här aktiveringen, eller den här instansen av DFS-visit. Så den returnerar från funktionen, stackframen försvinner. Och nu är vi ju tillbaka här, där U var 1 och vi höll på att jobba i den här loopen. Och nästa granne är ju 3. Nästa granne till 1 är 3. Så vi sätter, den är ju vit, så vi sätter pi lika med 1. Och så blir det ett rekursivt anrop en gång till med v som är 3, men som skickas till v lika med 3 skickas till den här, där u blir 3. Så nu har vi en ny aktivering av funktionen med u lika med 3. Och vad gör vi först då? Jo, räkna upp tiden med 1 så att den blir 4. Sätt discovery time till 4. Sätt färgen till grå. Och eftersom det är djupet först, nu ska vi titta på alla dess grannar. Och den har 1, 2, 3, 4 grannar. Vi kanske börjar med, det spelar ingen roll, vi kan börja med 5, säger vi. Eller om vi tar dem i nummerordning så blir det ju... Nej, vi tar 5 först. Det stämmer med hur jag tänkt att det ska vara. Den är ju fortfarande vit. Så jag sätter pi lika med 3. Det var ju därifrån jag kom. Och så anropar jag DFS-visit rekursivt en gång till. Med 3 nu som... fel, 5 nu som argument. För det är ju 5 jag är på. Så att jag får en ny aktiveringspost. När jag anropar funktionen, u är nu 5, jag ökar tiden med 1 så att tiden blir 5. Jag sätter discovery time på 5 här till, det råkade bli 5 det också. Jag målar den grå. Och så ska vi gå igenom alla grannar till 5. Ja, vilka är vita? Ja, det är ju egentligen bara 7 då. 3 är också en granne, men den är grå. Så att det är 7 här som vi kommer att göra något med. Och vi sätter pi lika med 5. Och så blir det ännu ett anrop här. Vi anropar med u lika med 7 här. Så att vi kan liksom se hur vi har kört här. Vi har kört så och sen så... Och nu är vi här nere då. Djupet först håller vi på med. Och vi kommer tillbaka till början. Vi sätter tiden till 6. Vi sätter discovery time till den tiden, nämligen 6. Vi sätter färgen till grå. Och så ska vi titta på alla grannar till 7 och det är ju 6 och 8. Och vi kan ju gå till 6 först. Så vi sätter, den är ju vit så vi sätter pi. Lika med 7 för det var 7 vi kom ifrån. Och
så blir det ett rekursivt anrop en gång till med sexan som argument. Så nu är det U lika med 6 här. Och tillbaka till början. Tiden räknas upp så att den blir 7. Vi sätter discovery time på den orden till D lika med 7 då. Råkar det bli 7 i bägge fallen, men det är ju bara en slump. Jag sätter färgen till grå. Nu är sexan grå. Och så ska vi titta på grannarna till sexan. Och då går vi igenom alla grannar. Men det är 3:an och 7:an. Bägge de är gråa. Så vi kommer inte att göra någonting mer. Utan vi är klara nu med sexan här. Och alltså kommer vi ner hit till slutet. Vi sätter, räknar upp tiden. Nu är tiden 8. Och vi sätter F som är finish time, kommer ni ihåg. Till 8. Och vi kan måla den svart. Och jag ser att jag blandar black och svart, men det får ni stå ut med. Och nu är vi klara med att jobba med sexan här, så att vi returnerar från den funktionen. Vi kommer tillbaka till 7:an, och i 7:an, i den här aktiveringen av funktionen, så var vi ju i den här loopen av alla grannar. Och vi hade jobbat klart med 6:an, nu ska vi jobba med 8:an här. Så är color i for-loopen här, är color vit? Ja, det är den, vi har inte varit där än. Så jag sätter pi lika med 7, för det var därifrån vi kom. Och så kommer den här rekursiva anropet igen. Tillbaka till början då. Tiden räknas upp, blir 9. Discovery time på 8:an är alltså 9. Och avbryt mig om jag gör fel nu, för nu börjar jag bli trött här. Jag målar den grå. Och för varje granne till 8:an så ska vi kolla om den är vit. Men det är inga vita grannar, utan alla är gråa. Och alltså gör vi ingenting i for-loopen, utan vi kommer till efter for-loopen. Vi räknar upp tiden till 10. Vi sätter finish time på 8:an till 10. Det var då vi var färdiga med den. Och så målar vi den svart. Och då är vi klara med hanteringen av 8:an, så vi returnerar här från aktiveringen av DFS-visit med U är lika med 8:an. Och vi kommer tillbaka till U är lika med 7. Där vi höll på att gå igenom alla grannar, och det har vi ju gjort då. Vi har gått igenom 6:an, vi har gått igenom 8:an, så nu är vi klara med for-loopen. Och vi kommer efter for-loopen. Tiden ska räknas upp med 1. Nu är tiden 11. Vi sätter 7:ans finish time till 11. Och vi målar den svart. Så då är vi klara med den. Returnerar och kommer tillbaka till 5:an. Vi har loopat igenom alla. Så där kommer vi ner till slutet igen. Tiden räknas upp med 1. Tiden blir 12. Vi sätter finish time på 5:an till 12. Och så gör vi den svart. Så då är vi klara med den. Och så returnerar vi från 5:an. Och om jag hoppar lite här nu, för att jag tror ni börjar förstå principen här, va? Vi kommer att komma tillbaka till 3:an här. Och där så har vi ju i loopen först gått till 5:an. Men vi har 6:an och 4:an kvar. 6:an är ju nu svart, så att den behöver inte göra något med. Men 4:an däremot, den kommer vi gå till. Så att när vi har varit där så går vi till 4:an. Och måla den så småningom svart och sen returnera till 3:an. Och vi kommer att starta sen, nu är vi klara då kan vi säga, med
att starta från ettan och göra djupet förstsökning från den. Men här, vi ska ju göra samma sak för varje nod. Så vi gör det med tvåan. Ah, den... Jag menar här nere. Den är ju inte vit. Så att vi går igenom alla de andra noderna här. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ingen av dem är vit. Alla är redan hanterade. Alla är svarta. Det är först när vi kommer till 9. Då är ju den fortfarande vit, för där har vi inte varit. Och då kommer vi göra en djupet förstsökning i den här lilla delgrafen. Så en skillnad med djupet först, enligt den här algoritmen då, jämfört med bredden först, det är att vi faktiskt hittar alla komponenter, alla noderna i alla komponenter i grafen. Alla liksom löskopplade små individuella grafer som inte hänger ihop. Och jag tror inte att vi hinner göra så mycket mer idag, utan vi får fortsätta och jämföra de här lite grann nästa gång. Men det var en fråga. Första nummer, den sista som den var med tiden på? Vad sa du? Att den sista? Ja. När vi så småningom kommer tillbaka hit så kommer vi att sätta finish time på den. Och vad kan det bli? 12. 13. 14, 15, 16, 17 eller någonting sånt kommer det att bli. Vad sa du? Ja, för att då kommer discovery time på den här så småningom att bli 18 då. Vi fortsätter ju i den här loopen, startar på varje nod. Och fortsätter. Tiden är fortfarande samma tid som vi fortsätter att räkna. Okej, slut för idag.